nyfiken. Vad kan du berätta om ditt framträdande? Vad kan du avslöja? Alltså, jag kan säga att det är mycket gemenskap, det man ska bli glad av låten och liksom känna de här vibbarna som man får när man åker i 30 km i timmen. Vem här i rummet skulle du säga är din största konkurrent då? Det är ju ändå en tävling, Melodifestivalen. Alltså, jag tänker Epa Dunk. Då har vi ju en jätteduktig fröken Snusk här. Så ja, där skulle jag nog säga henne. Vem ser du mest fram emot att festa med på efterfesten här i Mello-gänget? Alltså, jag har ju träffat Lasse Stefans förut. Jag sjöng med dem på Allsång på Skansen. Så det måste vara dem. Alltså, vi hade riktigt kul där. Så de vill jag dansa loss med. Melodifestivalen är ju ett jättestort program. Vad är du mest nervös för? Jag tror att jag är mest nervös för att det är så många som kollar. Alltså, jag tror inte man kan ta in det. För jag har inte stått på så stora scener förut överhuvudtaget. Jag har ju bara sjungit ett år. Så att ställa sig på den här scenen med först alla som ska komma vara på plats. Men även de hemma i tv-sofforna känns ju helt galet. Kommer du då förbereda dig för Melodifestivalen? Ja, jag kommer fortsätta som jag har gjort hittills. Jag har en jättebra sångcoach som, ja, vi får ta oss igenom det här tillsammans liksom. Men det känns jättebra och ja, hon är fantastisk. Och du har ju ett enormt antal följare på sociala medier, framförallt TikTok. Vad har responsen från dina följare varit på din musikkarriär? Ja, det är liksom både och. Tyvärr så är det mycket negativt. Men jag försöker se alla. Det finns ju så mycket positivt också. Och de är ju det som är det viktigaste för mig. Så bort med det dåliga och så tar vi liksom fram det här bra. Jag känner alltid så här att om inte jag känner personen så spelar det ingen roll för mig. De får tycka vad de vill. Du har ändå uppträtt lite nu då, även fast du har på så kort. Vad har varit det sjukaste som har hänt på scenen någon gång när du har uppträtt? Ja, sist jag var på spelning då var det en som kastade upp en 500-lapp till mig. Jag har ju en låt som heter Punk. Och då helt plötsligt så kom den där 500-lappen och jag bara tjo, höll i den, men jag gav tillbaka den. Ja, hög moral. Exakt. Det hade nog inte alla gjort. Vad kommer stå på din rider då under Melodifestivalen? Vad kommer du vilja ha i logen? Alltså, ja, godis kanske. Och sen typ, kanske bara typ en högtalare så jag kan spela lite musik. För att ta det lite lugnt, känna att det inte är så jättenervöst utan chilla lite.